I detta filmklippet ska vi tona ut och in rök på olika slides. Det första vi gör är att ta fram och välja en rök. Vi går till Library. Vi väljer Light Brown och lägger den ungefär där vi vill ha den. Klickar på Edit och då får vi en meny här ute där vi går till Events. Vi kan då välja starttid. Den ska kanske börja efter en sekund. Jag klickar på start. Jag skulle kunna låta bli den också helt och hållet. Jag går fram här till 7 sekunder och klickar på fade in. Det är fade in som gör att den börjar tona in. Efter att jag har gjort det så är jag nöjd med effekterna på den här sliden. Jag går tillbaks till slides och så vill jag lägga till en ny bild. Då klickar jag på add new. Och här på den här bilden vill jag ha med lite vit rök istället. Då tar jag knockdown. Vi har alltså påbörjat släckning så jag lägger in lite vit rök här nere. Går på edit. Jag vill tona in den också. Den här ska börja direkt som vi byter slide. Jag går på events. Och tar fram att den ska tona in under 5 sekunder. Och så är jag nöjd med den justeringen. Jag går tillbaka till slide igen och nu ska vi byta och göra en ny slide igen. En tredje slide där vi ska tona ut den mörka röken. Jag markerar den mörka röken, klickar på Edit, Events. Och så säger jag att den ska finnas kvar på den här sliden under 2 sekunder. Därefter ska den börja tona ut. Och det ska den göra under 9 sekunder. Fade out. Då ser vi alltså att vi har en end-tid och en fade out-tid. Om ni av någon anledning till något tillfälle inte får röken att försvinna så är det troligtvis att ni har glömt end-tiden. För det brukar jag göra hela tiden här. Jag klickar på finish editing. Och så går vi tillbaka och ska titta på simuleringen. Gick tillbaka med pilarna och sen tar jag fram den här med P. Vi ser att röken börjar tona in så smått här. Och nu är den inne på full effekt. Då klickar jag pil framåt. Och då börjar den vita röken tona in. Och när den är fullt intonad så väljer jag att gå till sista sliden. Och då tonar den mörka röken ut. Precis som vi ville ha det.